Då är vi på väg hem härifrån Stockholm. Jag har jobbat hårt några dagar, spelat mycket och bussresenärerna här är ganska trötta får man säga. Sover lite varstans. Leif han har slocknat i rullstolen. Och vi går vidare. Här har vi Marcus och Ramona sitter här. Här på golvet ligger Lovisa och sover lite lätt. Susanne sitter där. Går vidare framåt och ser då sover Jessica. Och Anna sover. Hanna pluggar tror jag. Det är duktigt gjort. Här är Johan och Filip Jonkan. Och Perry han sitter i bönen där ja. Det är bra. Och Jon vaggrar grejer med sin mobil. Det har väl aldrig hänt. Vi går framåt här. Här sitter Daniel. Vad är det som låter? Det är öppet ut. Här jobbar Daniel. Och Anders han kör i vanlig ordning. Går det bra eller? Jajamensan. Det går fint ja. Flygande flygplan passerar det här nu. Ja, har vi i Linköping i alla fall? Typ ja. Och här har vi sovande människor. Väck dem inte. Ja, så ser det ut i bussen en förmiddag som denna.